2022, vilket år. Ännu ett år har gått och vi tänkte att vi skulle göra en liten sammanfattning av alla nyårskarameller. Så vi årets företag 2022 Greenlight. Är det du så... Varför låg den här? Ja, skitsamma. Vi tänkte göra en liten sammanfattning av årets alla nyårskarameller. Och varför inte då börja med första videon vi började med förra året, vilket var en snåltvätt. Så Kevin, rulla klippet. Tjenare mannen! Vad ska vi göra idag, Janne? Ja, vi ska snåltvätta en bil. Sådär då, vad skulle vi säga att det här är? Jag tror inte ens det här är en deciliter som har gått. Nej. Där va? Ja, precis. Så. Är det snåltvätt så är det. För då använder man ju då extract först till kostnaden av 2,40 kr och purify för 1,98 kr. Och det blir ju då 3,38 kr. Det är huvudräkning. Ja, snyggt där. Snyggt. Vad sa vi det? 3,38 sa vi det? Nej, 4,38. 4,38, sorry. 4,38, 4,38 kr. Precis. För en... Då får du en, ja, en ren bil. Mindre än en femma får du en ren bil. Oj, oj, oj. Det var verkligen snålt. Och därefter kom ju även gången då jag och David lyckades starta, eller ja, jag och David. Alla vi här i Kevin tillsammans lyckades starta Colten som stått ute ett helt år. Så Kevin, rulla det klippet. Colten, vad fan är den? Jag är startkille. Mangan, han var envis och ville starta den här så att vi ska väl låta honom ha sitt lilla roliga hand med. Så att han får göra det. Testa om den har någon el då. Testa den, Mangan. Ja. Det är ju etanol i den här så den lär ju vara så jävla sur så att det inte ens är sant liksom. Då lämnar vi den här och så kommer vi tillbaka och kika på den om några månader. Sen får vi inte glömma när David och Tobbe var uppe i Funäsdalen och premiärkörde Yarisen på isen. Jag tänkte att vi kan ju ta ett varv innan vi fortsätter med listan och kolla vad alla grabbars favoritmoments var. Så Kevin, häng på. Nu står du här så lägligt, Simon. Vilket var ditt favoritmoment? Jo, men det var väl när vi åkte cross vid Arlanda där. Jag tror jag kollade bak. Alltså det var som en liten köttbulle som bara grävde ner. Alltså, ner jag såg ju när jag åkte upp. Det är ju såhär jävligt ner. Jag hoppades på att Tobbe skulle åka på dig. Jag åkte emot han så bara, vad fan. Så var jag tvungen att såhär vika av till höger och köra runt dig. Jag kände jag bara, nu kommer de köra på mig direkt såhär. Jävla klokning. Ser att det inte kom med på film. Ja. Vad är ditt favoritmoment från 2022? Arlanda Test Track. Var det? Ja. Just det, du körde ju Colten första gången. Ja. Rulla det klippet. Yeah.
favoritmoment, Jonte, från 2022? Jag skulle säga Elmia faktiskt. Elmia? Det var fan kul. Ja, det var mycket röj. Att ha några sippar. Jävligt bra drag. Filma inte så nära för svetten rinner liksom. Men det är svinkul. Det är svinkul att prata med alla. Det är svinkul att det säljer så bra. Så att, ja, det är väl en lyckad första dag om man säger så. Tack. Varsågod. Vad gör du nu då? Ska fylla på lite freebies för de tar slut hela tiden. För ni älskar gratis grejer. Och det gör jag också. Jag har redan tömt 2 såna här kartonger i min bil. Så mycket tycker jag om. Vi var iväg på Life of SVK's event på GTR Motorpark. Var på Bimmers of Sweden på Mantorp. Jag var på Lunda flygfält och hängde en dag med 804 meter. Team Tearshine drog också ner till Polen för att besöka Ultrace.
Pierre. Yes. Vad var ditt favoritmoment från 2022? Ja, men jag var, kan jag varit här 2 månader typ. Ja. Så det måste ju vara Black Friday fredagen eller torsdag natt när vi satt här och lanserade. Det ja, du var ju kastad rätt in i kaoset. Ja, exakt. Så att vi satt väl här till typ 2 på natten kanske, jag svarade lite support och fixade allting. Ja, det var galet. Det ballade ju totalt, men det var ju jävligt roligt. Nu efterhand är det kul, men ja. När man tänker tillbaka på hur det var under de dagarna. Du kan ju klippa in lite från våra vloggar. Så där har det gått en halvtimme, käkat chokladboll och det är helt jävla kaos på sidan. Först så kraschade sidan, så det blev sån här 404, no connection eller vad fan det heter. Sen så verkar Klarna ha strulat för många, men alltså då är det ju inte på vårat bord. Ni får ju tänka typ, de flesta som e-handlare kör ju Klarna, så att då blir det liksom på, ja, vad fan, skitsamma. Men det är alltså jättemånga ordrar, så att det är jätteroligt, men vi kommer ha mycket att göra. Hej och välkomna till dag 1 av Black Friday-packet. Alla grabbar är väldigt energiska just nu, men det kan jag lova, det kommer förändras under veckans gång. Filip, superglad, första Black Friday han är med om. Han kommer inte vara glad, så jätteglad sen. Filip, du ser lite trött ut. Jag vill ha mat. Är det första Black Friday, du känner dig lite sliten kanske? Ja, men ja. Men du jobbar på bra, Filip. Nu är det dag 6 tror jag av Black Friday-bonansan. Jag vet inte riktigt hur långt vi har kommit, men jag vet att vi har kommit en ganska bra bit på vägen. Så vi håller fortfarande på att packa. Och det är jätteroligt tycker jag. Jag älskar att packa. Packa. Så är att vi packar. Så är vi packar just nu. Jag frågar Mangan vad vi gör, för jag tror att han kanske gör något annat. Jag tror han packar också. Packar! Och packar, och packar, och packar. Packar, men just nu så har jag pratat med lite återförsäljare i telefon här. Och löst lite grejer. Så att, men annars är det ju... Rulla på liksom. Det är samma som igår och dagen för det och dagen för det. Så att, och kommer vara ett par dagar framåt. Så att vi kör på. Men det var riktigt roligt sen med Glossing 60 Seconds-inspelningen också. Det var skitkul också. Det var ju verkligen bra. Det var till lyckat. Det var riktigt bra. Och tack till alla som ställde upp på den. Ja, verkligen. Stort tack till alla. Vi hade inte kunnat göra det utan er. Låg budgetproduktion som blev jäkligt bra. Ja, faktiskt. Det visar ju hur långt man kan komma med ett par kloka hjärnor och en bra kameraman. Hej och välkomna till den här videon. Det är den 16 september och vi planerar redan Black Friday. Eller redan. Eller så är det för sent. Vi har inte riktigt bestämt det. Nu ska vi till hoppa in i bilen så tar vi. Det är den 4 oktober och vi är för en gångs skull ute i hyfsat god tid med våra Black Friday-grejer. Så vi har precis varit och gjort scenen med G-klassen eller Brabusen och X5M:en. X5M står där. Där. Nu ska vi sno en Supra i Täby Centrum-garaget. Så Janne och Filmoff är i Supran. Så mot Täby Centrum! Vad blir det här nu då? Hur många bilar har vi gjort? Det kan vara 9. I alla fall, jag vet inte vad det är för datum idag. Det ska jag också ta reda på. Idag är den 13/10. Och den 13, exakt, den 13/10, här kommer Fredde på sin Suron. Så jag vet inte hur många, det är väl en och en halv månad kvar. Tills det är Black Friday, eller? Typ så. Och vi har som sagt filmat, det här är väl så här mellanstölder mest. Det är inte så här part of the, eller del av den här huvudstoryn, men det går bra i alla fall. Nu ska vi snå en Ferrari. Nu ska vi sno en Ferrari, så det blir... Fan, där kunde jag ha kört. Ja. Lite frisk luft nu kanske är bra för lungorna. Hur många bilar är vi uppe i, Kevin? Jag tror att vi räknade till 8. Vi gjorde en liten recap i Audin. Är inte fler? 9 minst, tror jag. Ja, men det är 2 bilar. Okej, och det bilar, då är det kanske 9. 9-10, tror jag. Suprarna, en 2. Supran. Och vad gjorde vi tisdag? 3 stycken.
gjorde GT4, RS. UTV, Ferrari, Audi. Ja, 10. 10 eller 11 bilar. 11. Vi räknade ju, hur kunde vi räkna fel? Suvarna. Suvarna, Supran. Supran. Porsche. Porsche. Golf R. Range. Ja. Mersa. ATV, UTV. Ja. Audi. Audi, Ferrari. 10. Jag känner typ jag spänner den jävla vaden alltså. Ja, det är, har du kört XJ220? Ja, det är, stort tack till Autoinvest som har låtit oss låna alla bilar. Kom hit om ni behöver handla någonting. Rebecca, Niklas och Kim, de kommer hjälpa er. Han heter Kevin, men eftersom du heter Kevin så kallar vi honom för Kim. Men han sitter där med hoodie. Kan man flytta på det skottrum igen? Kom nu! Ja, som ni kanske har märkt här så den här har vi snott från Autoinvest. Den har vi snott från Autoinvest. Den där bak har vi snott av Autoinvest. Rangen är från Autoinvest. Mersan är från Autoinvest. Så kom till Autoinvest om ni vill sno bilarna som vi redan har snott. Nej, inte sno. Köpa, köpa. Vi släppte vår helt egna energidricka Revive. Vi släppte även Elevate, Furify, Spray Polish och Purify S Black Edition under Black Friday. Tjingelhongan och välkomna till produktvideon för våran Snow Foam som heter Elevate. Hej och välkomna till en av våra kanske mest random tvättvideos. Idag ska vi faktiskt tvätta en häst och en hund med vårt nya Furify Pet Shampoo. Välkomna till den här videon. Ja, nu är det ju inte många dagar kvar till Black Friday och här är en av nyheterna som släpps då. En limiterad variant på Purify S i en så kallad Black Edition. Och ja, den är svart och den luktar svingott av hallon och lakrits. Fredde, vad var ditt favoritmoment? Mitt favoritmoment var när Club Paradise öppnade. Club Paradise! Det blev lite fel där. Det var fet party. Ja, det var party. Vi hade AV i grustaget och körde ut med hojar och bara röjde runt. Vi var iväg på Time Attack på Gelleråsen och körde med Colten, Focusen och Mersan. Vi besökte C-Tech och avslutade dagen med go-kart. Tja! Hela grejen man investerar i. Det där är så jävla snyggt som han gör. Gör den här bilden C-Tech-loggan.
Idag är vi på CTEC och som ni ser här har man en bensindriven motorcykel. Men den laddas av en CTEC-laddare. Så att det finns alltid något elektroniskt i allt, som de säger på CTEC. Electronics is very good. Välkomna till Godkampen. Vi tvättade många bilar. Vi tvättar en båt. Äntligen ska vi tvätta en båt. Så att vi är med oss Christians båt faktiskt, som har stått ute hela vintern. En klassisk hedlig styrpulpetare med gelcoat då egentligen. Mm.
Nu har vi Tobbe här på tråden också. Vad var ditt favoritmoment från 2022? Oj, vi har fan gjort ganska mycket grejer. Ja. Det roligaste i år var absolut Evon, måste jag säga. Yes, jag har köpt en Evo 6 Tommy Mäckinen som är röd. Där har vi bilen. Då har vi lastat upp bilen. Nu är det så här, hela skiten bara failar. Ja, åker rakt in i bilen. Vi klipper även in en liten compilation med en massa random roliga grejer som hänt 2022. Så Kevin, det löser du också. Du är cameraman, salt everything. Cutmaster, yes. Han är en spätta med remoulad. Spagetti carbonara som är fin carbonara. Det är alltså helt... Nej, men då är... Oh! Gratinerade auberginer. Ja, det är vegetariskt. Fan, vad fint. Ostpanerad snitzel. Då har du någon ostlåda och liksom smörja kråset med... Ja, det är det. Fan alltså. Det är ju rena jävla... Fan, det är svårt att välja här. Det är så jävla gott. Vadå, vad fan är det för... Har du köpt det här nästan filtret? Ja. Men filma dem istället. Tobbe, vad gör du? Ingen ångan! Ja, eftersom jag är här i fysisk person och inte är i Österrike så tänkte jag att vi kör en liten special deal. Alla som lägger nådde fram till på söndag får med en Revive, en P-skiva, eller ja, iskrapa också, och en APC. Så att lägg nådde på hemsidan så slänger med dig i order fram till på söndag, och Janne är min favoritanställd. Kommunen hotar med polisen. Ja, exakt. Plockar vi ner dem. Jag kan lyfta flera tusen kilo, jag kan ta mig över hav och land, men jag svär det är med svag ibland. Åh, Christian! Nej. Då måste man börja. Så det är liksom ingen som vill. Så här får du avrinning och... Ses vi imorgon, lördag. Okej, okay, vi gör det. Bra, hej då. Vem filmar du nu? Ja. Men börjar röra er lite. Vi är här imorgon då. Eller lördag. Ja, men vi kör. Jag säger det. Ja, fan man. Men syns här ni. Men du säger ni är imorgon. Okej, ja. Ja, men kör vi. Ja, det var det. Ja, kör. Ja, men vi ses här 9 imorgon då. Ja, nice. Fräscht. Lördag 9. Alltså, vi drar nu. Ja, men jag ska fixa lite grejer så syns vi imorgon. Ja, kör. Kör inte. Ja, jag då. Vad är det för datum? 25 augusti 1976. 11 oktober. Precis. Vad gör vi för något? Klockan är 19:11. Vi står här och spelar in. Ni ser ju, asfeta bilar. Jag har full patten nu där, va? Fuck hell! Japanska spinnen. Vi har Scooby på besök här. Vi ska se om han prickar lite. Scooby Eriksson. Vilket år. Så mycket roliga grejer som har hänt. Och jag tänkte
att vi ska ta en liten tillbakablick över årets små karameller. Det här var inte bra. Alltså nu kan jag inte komma på vad jag ska säga ens. Jag måste ta om den här. Nej, men det där varit också dåligt. Nej, det har varit också dåligt. 2022, vilket år? Nej, det vill bli. Alltså det blir inte bra. Men det, jag känner ju direkt att det blir liksom, det blir ingen, kommer inte bli bra flow sen. Det blir liksom in, det är ingen bra take. Oh. Vi var på Lunda flygfält. Ja, ni ser ju vilket år vi har haft. Vi har haft jättemycket roligt. Tack för 2022 och nu blickar vi vidare mot 2023. Just det. Gott nytt år.